Välkomna till en ny video här från Kaffebrus. Väldigt ofta får vi frågan, hur går man tillväga om man vill starta en podcast? Så i denna videon har jag samlat en lista på olika frågor om hur man startar en podcast, lite om vad man behöver för produkter och hur man rent praktiskt sätter upp utrustningen. Okej, så en av de mest populära frågorna är vilken mikrofon ska jag ha till min podcast? Det beror lite på vilken typ av podcast du har. Har du en podcast där du sitter i en fast studio i en kontrollerad miljö, ja men då kan du gå med en riktig studiomikrofon. Så som till exempel denna här Procaster från Röde. Detta är en mikrofon ämnad för just podcasts och till exempel radiosändningar. Den är väldigt lätt att använda, du monterar den på en arm som håller fast den, som man till exempel kan montera i ett bord. Väldigt enkelt att ha i en studio. Du kopplar sedan denna till en mixer som du kan koppla till en dator eller till en inspelare. En studiomikrofon som denna har väldigt hög kvalitet och just denna mikrofonen är designad för att vara lätt att lyssna på under längre tid, vilket är perfekt för podcasts. Men ibland så kanske du inte alltid är i studion, du är kanske i en okontrollerad miljö, kanske rent av utomhus. Och då får man ta steget till en shotgun-mikrofon, vilket är rätt så likt en studiomikrofon, fast med lite andra funktioner för att klara av lite tuffare miljöer. En shotgun-mikrofon är oftast riktad så att den fångar upp ljudet åt ett specifikt håll. Till exempel så använder jag en shotgun-mikrofon för att spela in detta. Denna shotgun-mikrofonen är från Daity och den är riktad här uppifrån rakt ner på mig för att fånga så mycket ljudkvalitet som det bara går. Många shotgun-mikrofoner kommer också med tillbehör som montering och vindskydd och puffskydd. Det är därför att du ska kunna använda mikrofonerna i tuffare miljöer utan att vinden förstör din inspelning. Många av shotgun-mikrofonerna har också en typ av upphängning som skyddar mikrofonerna från stötar och liknande som skapar oljud i dina inspelningar. Myggmikrofoner kan vara ett säkert alternativ när du inte riktigt vet vad som kommer att hända på din podcast. Kanske kommer personerna röra på sig, kanske kommer de gå runt. En trådlös uppsättning med myggmikrofoner så är du på säkra sidan och personerna kan röra sig fritt utan att det kommer påverka ljudet. Okej, så lite snabba tips om hur du använder mikrofonerna. Personligen så har jag inte så mörk röst eller djup röst, så jag föredrar att montera mikrofonerna nära och gärna lite under till för att få med lite mer av den djupa stämman i inspelningen. Men ibland, som till exempel i detta fallet, så kan man inte ha mikrofonen här för att då kommer den i vägen för just kameran när man spelar in med bild. Då kan man använda sig av en shotgun-mikrofon för den har lite mer riktat ljud och jag kan därför placera den här ovanför utanför bild och ändå rikta den på mig. Jag fångar alla detaljer, men jag får inte med riktigt lika mycket ljud som om mikrofonen hade varit lägre ner och lite närmare mig. En myggmikrofon kan därför vara ett trevligt alternativ också, för att du kan montera den precis här på personen så får du med mycket av resonanserna i bröstet och du kan få ett djupt och trevligt ljud. Den största bristen med en myggmikrofon är att du får inte med mycket av ljudet som kommer rakt ut och är väldigt riktningskänsligt. Oftast lite av det högre registret, vilket innehåller mycket av detaljerna, så du kan förlora lite av detaljrikedomen jämfört med en shotgun eller studiomikrofon. I vissa extrema fall kombinerar man flera olika typer av mikrofoner bara för att garantera en bra och säker inspelning. Oftast använder du av en shotgun-mikrofon för att fånga så mycket kvalitet som möjligt, men du har en reservmygga monterad som också spelar in ljudet ifall någonting skulle hända så att inspelningen från shotgun-mikrofonen inte blir bra. Lite mer för filminspelning, men alltid lite kul att veta att man kan använda mer än en mikrofon samtidigt. Okej, så hur får du då allting att lira tillsammans rent praktiskt? Låt oss säga att du ska ha en podcast i din studio, så du investerar i två stycken mikrofoner som denna. Du vill sedan mixa ihop ljudet från båda mikrofonerna till en ljudström som du sedan kan spela in. Då använder vi oss av en mixer som tar signalen från båda mikrofonerna och mixar ihop det till en ström som du skickar till en inspelare. Så som denna inspelaren här. Detta är en Zoom H1N, en väldigt populär inspelare som funkar perfekt att ha med sig och spelar in i hög kvalitet. Och man kan som sagt ha med den i princip var som helst för den är liten, nät och drivs på batteri. Spelar in till ett SD-kort. Mixern är lite upp till vad man vill ha för funktioner.
I många fall så vill du ha en mix som är fantommatning eller så kallat phantom power, som är en 48 volts strömkälla till lite dyrare och bättre mikrofoner, så som den här uppe i studion. Det behövs för att driva de mikrofonerna, men mikrofoner som till exempel denna här, den och myggan här behöver ingen fantommatning, och man kan då välja att mixa med andra alternativ. Vad mixern gör är att den ger dig möjligheten att kontrollera var ljudkälla för sig ifall personer skulle prata olika högt eller har mikrofonerna olika nära sig. Då kan du snabbt justera volymen på dessa eller justera innan inspelningen ifall du är både inspelaren eller kameramannen och personen som är med i podcasten. Mixern mixar sedan ihop dina ljudfiler ihop till en som du skickar vidare till, som sagt, en inspelare som denna eller till en dator. I mitt fall så gillar jag när jag är i studion att spela in direkt till datorn. Då kan jag spela in till ett program som heter Audacity, som är gratis och går att ladda ner från nätet. Väldigt enkelt att spela in rakt i och spelar också in i superhög kvalitet. Du kan sedan redigera, justera ljudet i Audacity och sedan exportera ut det till en precis likadan ljudfil som du får från denna, som du sedan kan ladda upp till olika podcastkällor. Så vad du behöver är en mikrofon per person, någonting som mixar ihop ljudfilerna och skickar dem vidare. Ibland så är det väldigt viktigt att allting blir helt korrekt. Låt oss säga du har en podcast med en väldigt känd eller viktig person. Du kan inte göra några omtagningar och det är väldigt viktigt att allting går rätt till. Då kan man ibland ha mer än en inspelare. Och du kan ha en mikrofon per inspelare så att varje mikrofon får sin ljudfil. Och på så sätt kan du justera varje ljudfil i efterhand. Detta är inte alltid relevant då många som gör podcast streamar det live. Och då behövs det en mixer för att justera ljudnivån på varje person som talar. Så du har alltså mikrofonerna, mixern som driver mikrofonerna eller bara samlar in ljud från mikrofonerna. Dessa mixar ihop det till en ljudfil som sedan går till din inspelare eller dator som skickar vidare det till en livestream eller sparar det som en lokalfil eller både och. Det är så viktigt att tänka på omgivningen när du spelar in en podcast. Ibland så kan du ha eko i ett rum och det kan upplevas som aningen otrevligt i en inspelning. Vi har därför akustikpaneler som vi kan montera på väggar, tak eller liknande för att ta bort ekot och ge ett trevligare ljud i rummet. Känner du att du har frågor som du vill dela med dig om som vi kanske kan ta upp i senare avsnitt och besvara, eller vill du ha hjälp direkt med att välja produkter, så är du alltid välkommen att kontakta oss eller lämna kommentarer i kommentarsfältet. Vi hjälper dig gärna med en perfekt lösning för just din situation och du kan kontakta oss på kaffebrus.com. Gilla gärna videon, prenumerera. Tusen tack för att du har tittat, så ses vi igen nästa gång.